Att eh, surfa till en sida gör vi nog bäst med en webbläsare om jag tänker efter. Men eh, vi kan ju surfa till en webbsida med POP My Admin också. Det låter fruktansvärt tråkigt. Det är det kanske, jag vet inte. Men eh, vi ska alltså titta lite grann på vad man kan göra i Wordpress genom att helt enkelt fråga POP My Admin om vad som finns där. Vi har här en eh, SQL-fråga uppe och eh, för att kunna skriva SQL frågor så trycker jag på SQL tabben i POP My Admin. Så. Om jag exempelvis ställer frågan Select stjärna från WP where Post Type är lika med revision, så kan jag på det sättet ställa en fråga mot min Wordpress sida. Och det jag kollar är ur tabellen WP som var en av de här elva tabellerna som utgör Wordpress. Jag frågar efter alla poster, Select Stjärna från wp_post, Where? Och här kommer min specifika fråga. Posttypen ska vara revision. Alla saker som man skriver i Wordpress kommer att sparas under tiden som man kör det. Vi kanske vill ha en historik över versioner så att säga på våra poster som vi skriver och eh, om vi vill ha en lista på alla revisioner, det vill säga alla icke utgivna versioner av en bloggpost så kan jag då fråga Wordpress om att visa upp just det där. Ta nästa grej. <clears throat> om jag undrar vilka poster som har attachments kopplade till sig så säger jag helt enkelt Select Guid WP post och allting som finns i WP post Det jag kollar efter är where klausulen här. Jag säger Where Post Type, är lika med Attachment. Jag frågar alla poster som finns i tabellen WP post och Det jag frågar specifikt är där posttypen är Attachment. Efter det så visar jag upp själva posten och lite ID om just vilken post det är. Så på det sättet så kan jag då se vilka poster som har ett attachment kopplat till sig. Vidare så kan jag i databasen sätta ett nytt domännamn på min sajt. Det finns en tabell som heter wp_options Options som lagrar alla inställningar som rör min sajt. Under wp_options finns det bland annat någonting som heter Option Value och option name. Det jag gör är att eh, i den här tabellen eh, VP Options, så, så letar jag upp någonting som är option name och option name vill jag ska vara site url och Home. Om jag hittar option name, site url och option name Home så kommer jag sätta option value, alltså värdet på dessa, att vara yournewdomain.com Så på samma sätt som jag kan editera da databasen för att få reda på sajtur och home så kan jag då med hjälp av en SQL fråga sätta det helt enkelt också. Allting i Wordpress lagras i en databas och eh, finns det en databas så kan jag pillra på det. Nästa sak att pillra på skulle vara administratörens lösenord. Låt säga att jag vill byta lösenord för administratören. Jag går in i tabellen wp_users users som innehåller då all information om alla användare på systemet. Jag letar ut en user login som har värdet admin. Jag bläddrar alltså fram admin användares och för admin-användaren så sätter jag user pass till att vara MD5 summan av halloween. Sådär. Med de raderna så kan jag då leta reda på administratörsanvändaren på sidan och sätta lösenordet för administratörsanvändaren. Det finns naturligtvis många olika sätt jag kan göra det här på, men låt oss säga att jag vill byta lösenord för exempelvis många användare samtidigt så är det här ett jättebra sätt att göra det på. Att helt sonika ställa SQL-frågan som gör det åt mig. Om jag av någon anledning vill skrapa ut alla e-postadresser som mina användare har för att kunna dra ut den listan och sälja dyrt till någon spambot någonstans. Så kan jag till exempel säga så här Select Distinct. Distinct ser till att eh, om fem användare har samma e-postadress så kommer bara unika saker att listas ut. Det vill säga om fem användare har samma e-postadress så får jag bara e-postadressen en gång. Select Distinct E-mail eller user e-mail rättare sagt från VP-users. Frågan ser helt sonika till att gå in i VP-users tabellen och titta på alla user email mail som finns, alltså alla användare som har listat sin e-postadress där och skriva ut dem. Och vi har med distinkt så är det bara unika värden som vi får ut. Så Wordpress är ett CMS och CMSer av naturen lagrar allt i databaser. Och med hjälp av SQL tabben i POP med admin så kan jag komma in i ett SQL läge och ställa SQL frågor rakt mot min installation av Wordpress. Ofta är det här jättesmidigt att använda sig av faktiskt. Tack för det! Hej på,